Hallå och välkomna till en lucka. Detta är lucka 4. Ska vi se om vi kan lyckas utan att välta ur den här eller att den ramlar ur. Yeah. Det här är 10 dåliga julskämt. Så är du klar med julgodiset? Ja, det tog nästan knäcken på mig. Hade du en dålig jul? Ja, den tog musten ur mig. Vad gör orkestern den 23 december? Det har julstämning. Var det många som dansar runt julgranen? Nej, inte en kotte. Hur går det för Lucia i år? Lysande. Det är flera meter snö ute. Du driver med mig. Varför kommer inte tomten till er i år? Han hade klappat ihop. Tomten mådde visst inte så bra. Nej, han säckade ihop. Vad äter snögubben till frukost? Snöflingor. Det var i alla fall 10 dåliga julskämt. Tack för att ni kollat. Ses igen imorgon klockan 7. Hej! Hallå. Jag ska bara hitta lucka 3. Där har vi en. Här har vi lucka 3.